Som cyklist behöver man inte nödvändigtvis träna en massa på gym, men många har gymmedlemskap och för att använda tiden på bästa sätt i gymmet ska vi gå igenom 5 stycken bra grundläggande styrkeövningar för cyklister. Benpress är en övning som tränar de musklerna som används mest i samband med cykling. Framsida lår. Oerhört bra övning för cyklister. Man kan variera fotpositionen en aning för att försöka hitta den position man har på själva cykeln när man kör benpress. En annan bra sak att tänka på är att när man trampar gör man det med bara ett ben i taget. Du kan även köra benpress. Ett ben i taget. För att få en så lik cykelrörelse som möjligt. Då. Har man inte tillgång till en benpress kan knäböj vara en bra övning att köra istället. Går till på detta sättet. Hur långt du går ner kan du avgöra lite själv. Försök att gå ner åtminstone så långt som du gör i ett tramptag på cykeln. Vill man gå hela vägen ner kan man göra det, men det är inte nödvändigt som cyklist. Bencurl är en bra övning för cyklister. Tränar bakre lår som används under större delen av tramptaget. Är även bra övning för att framsida lår blir oftast väldigt stark på cyklister eftersom det är de musklerna som används mest under cykling. Och då vill man gärna ha en övning som tränar upp baksidan eftersom det är antagonisterna som är de motverkande musklerna mot framsida lår. Övningen går till på följande sätt. Man pressar bakåt med baksida lårmuskler där. Att träna lårcurl eller bencurl i en sittande position som jag gör nu är att kanske att föredra. De flesta gym har kanske en med liggande där man ligger framåt och sparkar sig själv i rumpan. Precis som många andra cykelövningar så är det bra att träna ett ben i taget. Eftersom det är med ett ben i taget man trampar i samband med cykling. Sittande rodd är en väldigt bra övning för cyklister. Inte kanske framförallt för att den stärker muskler som används extremt mycket under cykling, utan för att den stärker muskler som inte används så extremt mycket under cykling. Framförallt baksida rygg eller baksida av skulderpartiet och ryggen som gärna blir eftersatta på cyklister där man ofta får en framåthukad position, så vill man nu helt enkelt sträcka på sig lite mer. Man sitter med lätt böjda ben, rak i ryggen, faller framåt, fortfarande med relativt rak rygg så långt man kan utan att det tar stopp för mycket i baksidan. Därefter rätar man på sig, skjuter tillbaka axlarna och drar in handtaget mot magen och sen tvärtom på vägen tillbaks. Det blir en trestegsraket som man genomför. Knäuppdrag i dragmaskin är en övning som är lätt att glömma bort som cyklist men oerhört viktig för höftböjaren som används för att driva pedalen över det övre dödläget på pedaltrampet. Det är egentligen den position på cykeln där man, om man inte är stark och vältränad i de här musklerna, kommer bromsa sig själv eftersom då får den pedalen som trycker ner driva den andra pedalen över övre dödläget. Övningen går till som sådant att man spänner fast kabeln runt ankeln, intar en cykelliknande position och sen drar du upp knät mot magen och bröstet. En övning som är väldigt bra för cyklister som integrerar styrka i magen, i höftböjaren och även draget i armarna i samband med cykling. Det vill säga när du verkligen ska vara kraftfull i den här positionen på cykeln är hängande benuppdrag. Går till på följande vis. En avancerad övning som man jättegärna får prova om man känner för det.